Så jag tycker det ska bli skitkul att få komma in i en organisation som startar om lite och satsa på ungt. Så att kunna förhoppningsvis få del av den resan från start tror jag kommer bli något speciellt och försöka bygga något stort. Så att jag ser grymt fram emot att få med på den resan och fortsätta utvecklas där. Titta där, Lucas Raymond, vad fräck han är. Han tar pucken i mål! Och det där är redan nu en riktig stor. Den trion hade inför... Oj! Lucas Raymond kan göra saker. Raymond. Nyström kommer att bli honom i kassen och det läge där för Elmer Söderlund.